välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en riktig favorit till mig, en barndomsnostalgi. Pyttipanna. Hur gott är det inte? När jag var liten så fick man den alltid smått tärnat och så vill jag ha pytte. Man ska kunna äta det med sked nästan. Ibland så blir det så här lite stora grova tärningar. Jag tycker inte om det. Det ska vara smått tärnat för det ska vara en pytt. Vi ska ha lite svamp i den. Vi ska lägga in egna rödbetor. Så bra. Och vi ska ha lite senapskräm till den också. Sätter igång med pyttipannan på en gång här, för det är mycket att göra här nu. Ja, det här är ju en resträddare. Jag hade lite kött och potatis kvar här. Sen köpte jag till lite korv och svamp här för att få den lite lyxigare. Det här är ju det bästa sättet att ta vara på mat. Gör en god pytt, lyxa till den. Alla blir glada av en pytt. Nu hade jag ju svamp här över, så jag tar ju bara lite av olika svampar. Du kan köra bara en sorts svamp, det spelar ingen roll. Härligt idag, för nu har vi flera olika svampar. Tärna ner dem fint. Ska steka dem tillsammans med löken först här nu. Och sen så tärnar vi köttet och potatisen och går i med det också. Ja, då är vi igång och tärnar här. Snart klara med tärningen. Ska allt dopa ner i svampen och löken. Det är ju kokt potatis, ingen råstekt potatis här. Det ska vara kokt restpotatis i den här. Och sen kommer jag ha lite oxfond i också på slutet. Bara för att koka in så den blir lite mysigare pytten här. Och så ska vi lägga in rödbetor. Sätta på lagen till den. Sen är vi klara. Ja, här har jag rödbetor. De är kokta och klara. De ska jag dela ner och lägga upp i en burk. Och så ska jag göra en 1-2-3 lag här. Ättika, socker och vatten. Koka upp det. Slå det varm över rödbetorna. Så har vi en färdig inlagda egna rödbetor. God svensk husmanskost. En riktigt god pyttipanna, lite mysig med lite oxfond i och svamp, stekta ägg, persilja, senapskräm och egeninlagda rödbetor. Det här är livräddaren som man äter med sked. Lycka till nu. Hej då!